Hej allesammans, idag ska vi öppna Molton Browns adventskalender. Och alltså förpackningen som den här kommer i, så här ser själva kalendern ut, den är sjukt fin. Men alltså jag älskar det här, den är så, det är så lyxigt. Den kom liksom i en skyddande kartong runt omkring, jag älskar allting med den. Jag, förlåt, har öppnat ganska mycket kalendrar. Jag har öppnat en Molton Brown kalender tidigare. Molton Brown är ju, jag har öppnat ganska många kalendrar, det tror jag att ni vet. Men Molton Brown är ett sånt där märke som jag tittar på jämt. Jag liksom vill älska, men jag vet inte. Jag gör typ inte det, och jag tror att det handlar mycket om att jag har testat väldigt lite. Jag sa åt mig själv efter förra årets adventskalender att åh, nu ska jag äntligen testa. Jag testade nästan ingenting. Jag hann inte, tänkte inte, storlekarna var för små och så. Men jag har förstått det som att det är väldigt många som tycker om Molton Brown. Den här är så jävla tung. Jag hade typ inte tänkt öppna den först, för att den är så pass dyr. Den kostar 2200 kanske eller någonting. Jag köpte den på Lyko. Jag var tvungen att kolla på skräpet vad det var för logga på. Och den finns på några andra ställen till. Jag länkar den givetvis här nere för om ni är sugna. Men Molton Brown har ju massor. Kroppsvård, parfymer. Parfymerna är ljuvliga. Kroppsvård, parfymer, doftljus, allt möjligt. Och alltså nej. Det här måste ju vara. Det här tror jag, förutom kanske MAC Cosmetics adventskalender. Ja, det vet fan. Är den finaste kalendern vi öppnat hittills. Jag är i alla fall jättetaggad på den här. Och jag ska helt klart testa en del saker ur den här, men alltså den är så fin. Nej, jag tror fan att det här är den mest fina alltså. Jag älskar, vi ska se om jag kan ställa lite snett. Jag älskar hur lyxig den ser ut. Jag älskar det här guldiga och röda. Jag är varm alltså, jag ska nog sätta bak mina små luggar. Men alltså, sjukt, sjukt fin. Okej, Molton Brown, skitsamma, nu kör vi. Lucka nummer ett, vart är du någonstans? Där är du. Oh, okej, okay, de kör det här i år igen då. Det här är då deras duschgeléer som kommer i de här jättefina julkulorna liksom. Och de här går att använda och hänga upp som de är. Det här är Mary's och Mimosa Bath och Shower Gel. Och jävla vad gott den luktar. Luktar jättegott. Det tråkiga bara är, okej, den här är jättefin och jättesöt och så, men den är inte jättesmidig i duschen eller. Jag vet att jag sparade någon förra året och bara kände efter en stund, jag bara fan, den bara ramlar ner och den glider runt och så. Men 10 av 10 poäng när det kommer till utförande kan vi verkligen säga. Doftar jättegott, väldigt sött och berry. Jag tycker annars att Molton Brown är ett ganska vuxet märke i doft. Alltså de är inte så söta och sliskiga och så. Här har vi då samma. Det här är Molton Browns Mary Berries och Mimosa. Nej men alltså, de är ganska vuxna i doften ofta. Jag tror att de är till en lite mer vad heter det? Inte civiliserad. Det är vi väl allihopa. Vad heter det? Sofistikerad. Köpare. Oj, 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 vad gott den här luktar. Älskar att även om det här är minisarna, de här är inte jättesmå, det är 100 mil, så är den pump och sånt. De har inte snålat på sådana saker, vilket jag verkligen tycker om. Okej, I like it. Doften är fin, den här ska jag definitivt spara. Jag minns efter förra årets kalender att jag tyckte väldigt mycket om lotionerna. Och jag smörjer in mig väldigt mycket som är väldigt torr, så I go through them, så att säga. Lucka nummer tre. Har vi en dusch eller? Nej. Hydrating shampoo med kamomill. Ah, jag visste inte att Molton Brown hade hårprodukter. Den här heter bara, ja, det står bara med kamomill. Alltså jag är fortfarande lite täppt i näsan, men jag är mycket bättre nu som ni hör. Det luktar jättegott det lilla jag känner. Jag tror att den är ganska mild. For normal hair står det på. Superfin, kul och shampoo. Hoppas verkligen att det kommer ett balsam till. Då ska jag testa, jag hatar att testa bara shampoo eller bara balsam eller bara så. Jag vill ha hela serien och testa. Och skål, hoppas ni dricker något. Skitkul, bra storlek också igen. Återigen, jag vet ju att det inte var så mycket stora storlekar förra året, så jag förväntar mig inte det i år heller. Men we'll see. Jag tycker ändå att det är bra storlekar. Det här kan man ju verkligen testa då. Här har vi balsamet då eller? Yes! Älskar när de gör så. Alltså, de ligger nära varandra, man kan börja testa direkt och så. Det är alltså Hydrating Conditioner för normal hair. Den här doftade lite mer. Eller så van, det med vi doftar lite, men doftar jättegott. Väldigt milt av kamomill.
shampoo, en conditioner. Ni får jättegärna lämna era tankar nedanför vad ni tycker väldigt mycket om ifrån Molton Brown i kommentarsfältet. Det ska ni göra i varje kalender, men så att jag väljer att spara de bästa produkterna, förstår ni, att testa. Det är roligast liksom. Eftersom jag inte är så dunderbekant med märket. Stå still. I lucka nummer 5 så har vi en oil av något slag. Det är en Delicious Rhubarb och Rose. Jätte, jättegod. Vibrating Bath Oil. Åh, jävlar vad magiskt jag ska bada i den här. Jag älskar oljor i badet. För det första så doftar det gott och så. Men det är, man kommer upp ur badet, istället för att vara torr och fnösig, så kommer man upp ur badet, ni vet, mjuk och så härlig. Okej, så kul. Älskar Delicious Rhubarb och Rose. Den har som en liten hint av ros bara. Så är det väldigt härliga, fräscha dofter av rabarber i. I like it. Sex eller? Very nice. Vi är mer än halvvägs nu på årets adventskalender, hörni. Hur känner ni över detta faktum? Jag vet inte riktigt hur jag ska känna över det. Det här är handwash, alltså handtvål. Är bra översatt av mig, tycker jag. English, second language. Det här är Coastal Cypress och Sea Fennel. Den här minns jag att Fredrik tyckte om. Magisen gjorde inte. Ja, alltså det luktar gott. Väldigt så här. I min mening, och förlåt att jag är så jävla stereotypisk jämt och generaliserar jämt, men den är väldigt typisk här manlig, eller liksom så. Jag lyssnar på en ny ljudbok nu, om, eller en ljudbokserie som handlar om Persephone och Hades i en modern tappning. Very spicy, lite obekvämt ibland, but out of mind. Och det här skulle jag säga att Hades skulle kunna dofta, alltså. De beskriver dofter väldigt mycket i den. I like it. Sorry, jag bara flyger ut hela tiden. You don't care vad jag lyssnar på. Åh, nu har vi en parfym. Den här storleken fick vi förra året också. Jag kommer spara alla som jag inte har. För att jag har verkligen gillat dem. Men jag kan inte spruta med dem här. För jag måste ta reda på vilka jag har. Ja, det här är då i samma. Den här har jag. Fredrik har faktiskt fått den till och med. Det här är Coastal Cypress och Sea Fennel igen då. Samma som handtvålen i parfymform. Och Fredrik tycker jättemycket om den. Jag tycker den är ljuvlig på honom. I would never wear it. Ja, min vän Angelica skulle verkligen tycka om den, tror jag. Hon gillar lite mer typiska så här unisex-dofter. Lite mer stickiga dofter. Kanske ska spara den åt henne. Hon bor ju så långt bort numera. Super nice. Liten parfym. Väldigt hög kvalitet på parfymerna, tycker jag. Jag förväntade mig typ inte det. Jag vet inte varför, men jag gjorde inte det. Här är skalet också. Det här har jag kvar från förra året. Eller om det var exakt den här. Men det är alltså som man kan stoppa i dem i. Så här, så att man har ett travel case. Och byta emellan. Och den har jag använt när jag har använt dofterna. Speciellt när vi har varit iväg och sådär. Jag har några dofter som nästan är slut. Jag tror att det är rhubarb och rosen. Och så finns den som heter... den kommer säkert. Som är ljuvlig. Och den har jag använt jättemycket. Den verkar väldigt lik förra året, tror jag, eller? Jag fick inget schampo balsam förra året, tror jag. Nio. Här är nio. Lite svårare att läsa på den. Vilken det är. Här har vi en till doft. Det är tobacco absolut. Nej, nej, nej. Jag tar tillbaka det. Det är så hard och skulle dofta lite så här rökigt och eldigt. Den här är fantastisk. Den här älskar jag. Oh. Det finns ju få saker som jag tycker är så jävla sexigt som en jättesöt vanilj blandat med en jätterökig tobakodoft. Och notera att det är väldigt stor skillnad. När någonting heter tobakko, så är det ju verkligen så som tobak doftar, inte typ en cigarett, om ni förstår. Jag älskar då att lägga en supersöt bas. Tänk typ Billie Eilish vaniljdoft eller så, tillsammans med en sån här superrökig tobakko. Alltså det är sexigt. Och det är sexigt både på kvinnor och män. Älskar den kombinationen. Det blir någon fusion där. Jag menar, tobak och vanilla från Tom Ford är fantastisk. Och Golden Vanilla och Vetiver från Jo Malone är lite samma vibbar. Och den älskar jag. Åh, så nice. Jag har den där som sagt, men lovely. Super sexy. Låt oss hoppa in i 11:an. Och det är en body lotion igen. Och det är Fiery Pink Pepper. Det är också det. Det är den som jag har tagit slut på nästan parfymen. Den är god, alltså. Den är riktigt god. Den är som sagt Fiery Pepper. Den är lite stickig i doften, men den så har den lite
sötare. Jag tycker nästan att den har lite bärig underton. Det är inte en bärig doft på det sättet som ni vet första berry, den här mimosa och berries doften. Inte på det sättet. Men den har som en lite sötare men frisk underton och lite mer stick i toppen. Jag vet inte exakt vad doftnoterna är. Oj, oj, nu slängde jag iväg en parfym också. Sorry. Not sorry. Jo, jag är sorry. 12. Åh, här har vi en till julkula. Alltså, säga vad man vill, men de är fan fina, alltså. Det kan jag inte argumentera med överhuvudtaget. Det här är Recharge Black Pepper. Ah. Väldigt pepprig. Nej, nej. Jag gillar inte den. Alltså, då är jag ju mer en berries and cream kind of girl. Alltså, en mjuk kind of girl. Det här är bara stickigt. Då vill jag ha det tillsammans med något och det funkar inte så bra med en duschgel, tycker jag. Men som sagt, 10 av 10 för utförande. Så jävla gulligt. Vi ska väl ha en julgran i år, tror jag. Det här blir ju första året på väldigt, väldigt många år där jag och Fredrik faktiskt har ett vardagsrum. Ska vi ha en julgran i år? Oh my god, borde vi göra det till en serie och juldekorera vårt hem? Kanske. Här har vi en till olja av något slag, tror jag. Det är Mess, och gud vad svårt att läsa den här ljusa texten på den här. Mesmerizing Ode Accord och Gold Precious Body Oil. Ode, jag vet inte riktigt hur man säger det, är också väldigt sexigt, tycker jag. Känner inte tritt. Nej, jag känner inte någonting. Jag är ledsen. Den har försvunnit. Body oil, alltså. Bra storlekar på allting hittills, tycker jag ändå. Det är ju inga bebisstorlekar liksom, som vi pratar. Så ändå, I'm excited. Oj, den där gick inte att få ut. Ska jag se. Stoppa in ett annat finger, för kommer det hjälpa då? Jävla idiot. Så, lucka nummer 15. I lucka nummer 15. Nej! Åh, gillar inte detta. Detta är till shampoo. Det betyder att en lucka till kommer vara balsam. Och i en 24 luckors kalender så vill jag inte ha två, alltså fyra luckor med det, om man säger. Det här är i alla fall deras volumizing shampoo. Åh. Gud vad doftar det. Luktar väldigt grönt. Väldigt fräscht, men den heter With a Nettle. Jag vet inte ens vad nettle är för något. For fine hair. Jag tror att jag skulle räknas som att jag har fine hairs numera, eftersom jag har blekt mitt hår så mycket så mina hårstrån är väldigt tunna. Okej, okay, då räknar jag med att nästa är balsamet då. Vi ska se. Jajamän. Fan, man är bra på det här, hörni. Samma sak där då. Men alltså, jag tycker att det är lite tråkigt. Jag har redan fått ett schampo balsam liksom. I only have one set of hair, guys. I want that. But that's fine. Det är väl bra i och för sig att, att det är till flera olika. Ah, men jag vet inte. Jag tycker inte det är så kul. Ni kanske tycker det. Oh, oh, oh. Jag hoppade över 14. Var inte arga på mig. Där har vi en doft. Det gör mig ju glad i och för sig. I 14 så är det Recharge Black Pepper. Samma som jag pratade om innan. I lilla bollen. Jag gillar den inte. Eller alltså, doften i sig är trevlig. Det är bara inte min typ av doft. Så lite bit av parfym. Oj. Gud vad jag river saker nu. Herregud. I 17 då. Så har vi en basoil till då. Det vill jag ha. Nej, body oil. Flora Luminaire. Glowing body oil. Väldigt mycket olja. Åh jävlar. Om du är som jag som är en. Det är inte moringa den här. Eller kanske lite, men. Om du är en. Åh. Om du är en person som gillar moringa ifrån Body Shop, då kommer du gilla den här. Oj, jävlar vad gott den luktade. Ja, så är det med det. 18. Men, jag har jobbat över 10 också. Skojar ni eller? Du vet, nu har man då varit sjuk över helgen. Så nu har man tappat allt typet av förstånd. I'm super sorry. Ni är jättearga nu, jag hör er skrika hela vägen hit. Herregud. Vi har också fått fiery pink pepper på shower gel, och den har vi då fått i, var det body lotion eller? Ja. Och den här är faktiskt god som duschgel, måste jag säga. Yes. I like it. Ni fattar. Man kan gilla dofter på olika, eller är det bara jag som tycker så? En del dofter är så här, okej, jag gillar det i handtvål men absolut inte till kroppen. Jag gillar en del saker i lotion men kanske inte som duschgelé, ja ni fattar. Och en del saker som parfym som jag inte skulle kunna tänka mig att ha på något annat.
18. Och herregud, två stycken lådor. Jag bara, screw you guys. I'm going a different route. I nästa då så är det en perfume. Och det är Flora Lumière. Men inte fick jag den förra året. Åh! Jag tror inte det, för jag känner inte igen den. Eller så är det bara en av de dofterna som jag helt enkelt inte använt. Liksom, jag testade ju alla dofter ganska intensivt och så blev några favoriter. Men sen har jag kanske inte använt den, men alltså den doftar jättegott. Hoppas att det kommer någonting mer med floran. Because I really liked it. 19. Här har vi en handkräm. De här är också bra. Jag fick en rosa förra året. Som jag använde i våras någon gång. Och den gillade jag ju väldigt bra. Det här är Orange och Bergamot handkräm. Jag kan inte dofta på den för att den är plomberad. Men handkräm är väl alltid nice. Jag tror att det här är en fullstorlek skulle jag gissa. 20. Nu är det 5 luckor kvar då. Det här är en till doft. Det är Milk Mask. Den är härlig. Den är faktiskt jättehärlig. Det är det är verkligen en väldigt söt myskdoft. Jag skulle säga att den är väldigt vaniljig, men jag vet inte om vaniljen är i doftnoterna. Det är någon kändis. Alternativt kunglighet. För Molton Brown är ju, du vet, en sån här verkligen en sån där märke som massa royals har, alltså framförallt i England då. De är ju sån här, jag tror att det står på den här. By appointment to Her Majesty the Queen, supplier of toiletries, Molton Brown, London. Det är ju sånt där, du vet, alltså i England så är det ju, ja nu är det ju kungen då. Men det är jättemycket märken som är liksom typ så här godkänt av kungahuset. Och det är någon i alla fall, så det kan ha varit en royal som har den här. Som jag brukar se ploppa upp, jag tittar, följer mycket parfymkanaler. För att jag tycker att det är så himla roligt. Och det är många som brukar göra typ så här, vad använder kändisarna för parfymgrejer. Och den här är det någon som har, men jag minns fan inte vem. Så är det med det. I lucka nummer 21. Så har vi Neon Amber. Den känner jag inte igen. Shower gel också då. Jättevarm och god doft. Men jag kan inte säga något mer. Jag känner lite för dålig doft. Men ändå. Nice. I like it. Jag gillar att det är fler såna här förpackningar än julkulorna, just för att det är inte supersmidigt med julkulorna. Alltså jag är ledsen, hur fina de än är. 22, där har vi, det var den här frö som jag fick förra året. Där är, ja det är det, Heavenly Ginger Lily Hand Cream. Eller är det verkligen den där? Men oavsett så är Heavenly Ginger Lily en jättefin doft. Blommig, ganska mild, mjuk doft. Väldigt bra beskrivet, samma som allt. Allt är lite gulligt och sött idag och så. Sorry. 23. I 23 så är det en perfume. Och vi har fått Fiery Pink Pepper. Och den gillar inte jag. Eller jo, det gör jag. Men ni fattar. It wasn't my favorite. Jag har redan pratat om doften. I'm sorry. Sista då. Jag kommer inte ihåg vad vi fick i sista luckan förra året. Åh nej. Hatande företag gör så här. Jag vill liksom ha The Big Bang på julaftons morgon. Jag vill liksom ha, jag vill bara vakna på den och bara. Oh, det här är i alla fall en duschgelé till och det är i Vintage with Elderflower. Också härlig doft. Blommig, härlig, förlävd doft. Bra kalender. Gillar man Molton Brown? Kommer man gilla den här? Är man sugen på att testa Molton Brown? Då är det ett jättebra ställe att börja. Har man varit sugen på Molton Browns parfymer som inte är billiga, så är det här ett jättebra alternativ att få. Alltså bara för parfymerna egentligen, allt annat är plus. Så definitivt en superfin kalender, men den stora vinnaren i den här kalendern är ju att den är så jävla vacker. Alltså den är så vacker! Så ja, jag gillar den faktiskt, ja, den är bra. Men det är ju ingenting speciellt liksom. Det är ingenting som vi kommer gå på knäna för. Men som sagt, om man suger på Molton Brown och så kommer man att gilla den. Tack för att ni tittade på dagens video. Glöm inte bort att prenumerera om ni inte redan gör det. Det betyder jättemycket för mig. Så syns vi igen i min nästa video. Bye!